Hejsan, mitt namn är Lundqvist och jag befinner mig på min förenings skjutbana med ytterligare en sak jag har fått privilegiet att testa. Och ni vet vad man brukar säga om oss som är lite större. Vi tycker av någon outgrundlig anledning om kortare vapen. Och när det kommer till den här så vet jag inte riktigt om man kan få någonting kortare just nu. Det här är alltså CZ Scorpion Evo S1, semiautomatisk 1, vilket är den civila varianten av den militära K-pisten. Just det här är dock en pistol caliber carbine och är avsedd för civilt sportskytte. Den finns i den här korta, nätta versionen och den som jag är ute efter, det vill säga den längre versionen. Men jag tänkte att som vanligt ska jag inte tugga ut er allt för mycket med mitt snack. Jag tänkte att vi ska ta och se hur den här och jag kommer överens helt enkelt. Och det här kommer bli lite intressant för mig därför att det här är första gången jag skjuter ett vapen med ljuddämpare. Så det kommer bli spännande. Jag kommer dock fortfarande ha på mig hörselskydd. Ni som såg min GT6-video, ni kommer ju då ihåg att jag hade glömt att osäkra där. Så vi ska inte göra det misstaget den här gången. Den är väldigt mjuk i sin rekyl. Det är väldigt enkelt att få nästa skott på målet. Jag upplever att den skjuter lite lågt. Jag vet inte om det är på grund av att det... Nej, nu börjar det bli lite bättre. Så det är antagligen bara jag som behövde vänja mig lite här. Ljuddämparen är förresten fullständigt strålande. Normalt sett så... För de som tittar på så märker man ofta att på första skottet har jag en tendens att rycka till. Inte så mycket på den här. Ljudnivån blir aldrig obekväm. Och sen så kommer jag också med ett Magpul-magasin som det här. Så får man plats med 35 kulor. Och det gör ett helvete när jag skiftar tavlan sen. För det kommer antagligen... En hel del pistolar som går åt. Framförallt med den grupp som jag arbetar på nu. Jag borde sikta på en annan tavla. Så. En sak som också kan vara värd att påpeka var att den här fina dämparen, den röker ju lite medan vi sköt. Det har ingenting med att göra med att jag håller på att sätta eld på den. Det är att fixa rödglödjade dämpar och sånt. Det ser kanske fint ut i datorspel och allting sånt, men i det här fallet så var det på grund av att bössan har, av personen jag lånar den av, fått lite service. Och det har då skapat lite mer rökutveckling, så jag har alltså inte varit nära på och försökt sätta eld på dämparen. Vilket är goda nyheter för mig, därför att jag ville vara försiktig om de saker som jag lånar. Framförallt när jag har turen om att låna sådana här roliga saker. Det är som sagt väldigt intressant att notera skillnaden med att skjuta med ljuddämpare än och normalt. Ljuddämparen bidrar till att minimera rekyl, se till att skjutupplevelsen generellt sett blir enklare. Och det är väldigt, väldigt trevligt. Ska vi också se hur vi under förra gången. Så sköt jag också en fin gruppering nere i vänstra hörnet. Nu tänkte jag att jag ska ta det andra hörnet bara för att se. Det hjälper ju om man har matat fram en patron. Alltid värre nog. Ah. En sak som är väldigt intressant att notera är hur vapnet, det känns som att det alltid studsar tillbaka åt precis samma håll i rekylen, vilket gör rekylen väldigt mycket enklare att hantera. Så att när man väl har lärt sig mönstret, vilket det man gör efter 10-15 skott, så får man också en helt annan bild av vart nästa skott kommer ligga och allting sånt. Det
En sak som jag ångrar lite att jag inte prövade med elsprickan under det testet, det är faktiskt att ställa in kolven. Det är hur man skjuter med det. Med just 9 mm så känner jag dessutom att jag är lite mer erfaren med kalibern. För att faktiskt kunna skjuta utan att ha kolven mot axeln. Så det ska bli intressant att se hur det här vapnet hanterar när man skjuter utan just den här fina kolven. Vilket är lite synd, för jag har lärt mycket om den. Lite mer ostadigt är det ju, men det är inte ostadigt på ett osäkert sätt, utan man får låta bössan stabilisera sig och se till att man har siktesbilden klar varje gång. Och gör man bara det så är att skjuta med infälld kolv egentligen inga problem. Även om jag nog inte riktigt rekommenderar det. Så vi gör sådär helt enkelt. Så. Så vad tycker jag då efter att ha bränt iväg 150 stycken 9 genom den här? Jo, framförallt så tycker jag väldigt bra om det. En del av det har givetvis att göra med att vapnets ägare har varit väldigt omtänksam i tillbehören. Aimpoint siktet här är fantastiskt. Det gör det hela väldigt lätt att skjuta med. Samma sak med om man använder förstoraren. Inga problem alls att hitta målet. Ljuddämparen gör också att hanteringen blir betydligt enklare. Det gör det också mycket trevligare. Och lampan har vi inte riktigt fått användning för. Trots att det är lite molnigt bra. Men jag kan säga så här att efter att ha faktiskt prövat vapnet och fått dra några skott igen det. Skulle jag säga att oavsett om det blir den långa eller den korta versionen. Även fast jag vet med mig själv att det blir den långa på grund av Rainbow Six Siege. Så kan jag säga att min åsikt om att CZ Scorpion Evo är den PCC jag vill skaffa åt mig själv, den har inte ändrats ett dugg. Så om ni någonsin ser mig med den långa så får vi båda hoppas att det är för att jag äntligen har börjat med PCC och därmed skaffat det vapen jag vill ha.